Hej, tänkte vi ska kolla på hur Ansible-koden ser ut som ni får ut av mig, vad den gör för någonting. Så vi har, vad har vi? Fyra playbooks. Vi har en som skapar alla resurser, våra virtuella maskiner och domännamn i Azure. Vi har en som raderar alla resurserna från Azure, som vi behöver göra om någonting. Sen har vi en som kör 10 första minuterna, alltså då skapa användare, fixa SSH-nycklar och sådär. Så grundsakerna. Och sen har vi en som heter Gather Instances som jag kommer komma till. Mer vi har här i mappen, vi har en konfigurationsfil där vi inte gör jättemycket egentligen. Vi säger bara verifiera inte SSH-maskinerna vi SSH har in på, för det tar längre tid, så skippar vi det. Så vi tänker på det säkert. Vi säger var de hittar, eller vilken Python-version de Ansible ska använda sen exekvera koden på servrarna. Så då säger vi använder Python 3. Annars förut var default-versionen i alla fall Python 2 och det vill vi inte. Sen säger vi var finns vårt inventory någonstans. Alltså vilka hosts har vi och vilka IP-adresser har. Så då har vi filen hosts. Här säger vi bara att konfigurationsfilen som innehåller vårt inventory, alltså host, den ska vara av typen INI och det är bara en vanlig konfigurationsfil. Man kan ha olika typer av konfigurationsfiler för det. Sen har vi information om hur Ansible ska göra SSH-kopplingen till vår servrar. Och det viktiga här, det är, här får vi bättre på standard med den här raden. Så i alla fall om Ansible ska göra flera tasks. Då loggar den in på servern, kör en task, loggar ut, loggar in igen, kör nästa task, loggar ut. Logga in igen, kör nästa task. Så mellan varje task loggar den ut och in. Med den raden så säger vi logga inte ut och in hela tiden utan logga in, kör alla tasks och sen logga ut. Så får vi lite bättre prestanda så går snabbare. Vad hostfil däremot, den är väldigt tom. Här finns ju inte med. Ni ska ju ha fyra servrar så småningom uppe samtidigt. Men de är inte definierat här utan här har vi bara definierat hosten local. Och det är för att våra servrar kör upp i molnet och de får olika IPs hela tiden när vi skapar dem och raderar dem och sådär. Och vi vill inte behöva in och ändra den här filen för varje gång. Så därför har vi Gather Instances-playbooken som skapar våra host dynamiskt när vi kör Ansible. Så då loggar den in på Azure, hämtar alla virtuella maskiner vi har, kollar deras IP-adresser och lägger till dem i hosts i RAM-minnet då, så under tiden vi kör det. Så de är aldrig definierade i den här filen. Men för Ansible ska kunna jobba mot Azure, då behöver vi köra playbooksen lokalt från våra datorer. Så därför har vi host local. Här i. Sen har vi en readme-fil. Och här finns lite bra att ha information om hur man kör sakerna. Delvis sakerna jag kommer att prata om nu. Här finns också lite mer, till exempel hur man Ansible Vaults och hur vi kan kryptera variabelfiler som innehåller känslig information som lösenord och sådär. Requirements. Vi är vana vid pip requirements-filen där vi installerar Python-moduler. Det finns ju också Ansible-moduler. Och den här, eller collection heter det, den här samlingen då används för att jobba mot Azure. Så den behöver vi. Och sen har vi site. Denna filen ska innehålla alla playbooks som behövs för att gå från noll till att ha en fullt fungerande produktionsmiljö med mikrobloggen driftsatt. Så än så länge har vi ju bara, vi börjar med rensa allt gammalt som finns. Sen skapar vi alla resurser i molnet. Och här borde vi egentligen lägga till 10 first minutes. Och sen ska ni, för varje mer playbook ni skapar, lägga till det här så att man så småningom kan köra hela denna filen och så har man en produktionsmiljö. Ja, det var det. Vi kollar på provisioning, hur den funkar. Så här, jag behöver göra den här filen lite konstig eller ordning med sakerna för att få bättre prestanda. Så Ansible
Fördelen med Ansible är att den gör saker samtidigt. Så om vi säger att vi har fyra hosts eller fyra virtuella maskiner kommer vi ha då i vårt DevOps-projekt. Så då vill vi ju, sen de här 10 första minuterna, då vill vi att den ska installera alla användare och allt sånt på alla fyra virtuella maskiner samtidigt. Och det är det Ansible kan göra, det den är bra på. Sen logga in samtidigt på alla, kör saker där och sen loggar den ut och sen är den klar och går vidare till nästa grej. Men när vi då istället vill skapa virtuella maskinerna, då blir inte det lika lätt. Det funkar inte på samma sätt då, eftersom vår host kommer vara vår lokala, för det är från den, det vill säga logga in på vår lokala dator, skapa servrar därifrån. Men då gör den servrarna en åt gången, gjorde den förut. Sen nu har jag skrivit om koden, så den är lite mer ologisk, men det går snabbare. Så med den här lite mer ologiska koden så har jag mer än halverat exekveringstiden för detta. Och detta annars tog rätt lång tid, det kunde ta typ 10 minuter annars att köra en provisioning. Så vad gör det? Jo, först lägger den till instanser, våra virtuella maskiner, som hosts. Och en host, det är ju ett namn kopplat till en IP-adress som vi då kan köra någonting på. Så har vi till exempel logga in på den här IP-adressen, kör de här sakerna. Men vi har inte skapat några virtuella maskiner än, vilket betyder att vi har inga IP-adresser att koppla dem till. Men det bryr vi oss inte om, utan det vi vill göra här är att vi vill skapa hosts som inte finns. Och sen säger vi till Ansible att gör detta arbete på de här hosten som inte finns. Och så istället för att till och med logga in på dem, så säger vi logga till lokalt och sen skapa den här maskinen. På detta sättet kan vi skapa fyra virtuella maskiner samtidigt istället för att göra dem efter varandra. Ja, i alla fall. Så lokal på min dator. Inkludera variablerna som finns i denna filen och variablerna som finns här. Kan vi se här. Så här har vi instances. Det är de här variablerna som avgör vilka virtuella maskiner vi kommer att skapa i molnet. Så för tillfället skapas bara 3. Vi skapar en appserver, en databas och en load balancer. Vi har både name och type här. Och det är för att vi använder namnet om vi vill jobba mot en specifik virtuell maskin. Medan om vi har flera appserverar till exempel, vilket ni ska ha. Då kommer de ha namnet AppServer 1 och AppServer 2. Men båda är ju fortfarande AppServer. Så då behöver vi ha något sätt att identifiera båda de två. Och därför har vi en typ också som är AppServer. Så de här kommer alltid vara så. Men ni kommer ha en till värde här sen då för AppServer 1 och AppServer 2. Med samma typ för att vi ska identifiera det. Så att säga, inkludera dem. Och sen så inkluderar vi task som lägger till virtuella maskiner som hosts. Och den finns här i roles, provisioning, tasks, add VMs as hosts. Vi använder modulen add host och så tar vi host name. Just det, så här. Och så gör vi det med items. Så då gör vi det i en loop. Och då gör vi det på variablen instances, vilken är den här. Så detta är ju en lista som innehåller dictionaries. Detta är en dictionary. Eller, hela detta är en dictionary. Nej. Det är en dictionary. Det är en dictionary. Och det är en dictionary. Så är det. Så då kommer denna tasken köras 3 gånger. Första gången med hostname då. Och så sätter vi item name. Så då sätter vi appserver. Vi lägger till den i gruppen DevOps. Så tanken är att vi ska ha en grupp som heter DevOps och den ska innehålla 3 hostnames. AppServer, databas och load balancer. Och sen här lägger vi till extra data som vi vill använda senare. Vi vill kunna senare få ut när vi gör någonting mot en specifik host. Då vill vi kunna få ut vad heter denna och vilken typ har den.
Så här bara skapar vi typ en dynamisk variabel vi kopplar till den här hosten. Som vi då får namnet, AppServer, och typen, AppServer. Och sen körs det igen för databas och igen för loadbalancer. Så då kommer vi ha typ, och där kommer vi ha en som heter groups. Och där kommer vi då ha DevOps som en grupp. Och den innehåller AppServer, databas, load. Så om vi nu använder DevOps som host senare i koden så kommer den då köra mot de tre. Och denna har då extra datan iName AppServer och iType AppServer. Det är vad som då kommer finnas i minnet när vi kör detta. Okej, okay. Så när vi kör den då har vi magiska saker i minnet så vi med de här namnen. Sen skapar vi security groups. Och då inkluderar vi rollen security groups. En security group kontrollerar portar som är öppna. Så om vi vill kunna SSH-a in till en virtuell maskin, då behöver den ha en security group där port 22 är öppen. Och sen kan vi med också bestämma vilka IP-adresser får man upprätta SSH-kopplingen från för att komma in här. Vill man att alla ska kunna få SSH-a in eller måste man komma från en specifik IP-adress och så vidare. Det är vad den gör. Så här vill vi skapa en security group för varje typ vi har. Så en för AppServer, en för databas, en för load balancer. Så i variablerna vi har där. Det är en lång lista med dictionaries här också. Så vi har en för load balancer. Som den nu ska heta. Och den man ska kunna SSH in på port 22. Från alla IP-adresser. Man ska kunna komma in via port 80 på alla IP-adresser, 443 i HTTPS, alla IP-adresser. Sen är vi en för en app-server och den behöver bara ta emot SSH-kopplingar och port 8000 för att det är den porten vi kör mikrobloggen på i Docker. Och sen är vi en för databasen och den ska tillåta SSH och port 3306 för att det är den portan man brukar köra databaser på. Så inga andra portar får man komma in på så småningom. Och tasken, den ser ut så här. Man använder Azure, ARM Security Group-modulen. Man sätter den i sin resursgrupp. Namnet. Det där. Det här kör vi med då. Vi loopar över variablen security groups och varje sak i loopen heter då group, så här refererar då group till loadbalancern denna datan, andra varvet är group den här datan, tredje varvet group den datan och så sätter vi det då, hämtar ut datan. Så när vi har kört den här, då har vi skapat security groups i Azure. Sen behöver vi skapa nätverk. Så då kör vi Parisian igen och så VNet-filen. Det vi gör här med, då säger vi att skicka in vår Azure Collection där vi installerat till denna tasken så att det ska finnas tillgängligt där i. Så vilken resursgrupp den ska skapas på, VNet-namn, mikroblogg, VNet. Den ska ha en IP-range, det kan vi bara sätta, vi bara någonting, det kan vara vad som helst. Och sen så skapar vi ett subnät. Det är typ ett nätverk i ett nätverk. Lite oklart varför man behöver det, men man behöver tydligen det. Om man ska göra mycket större grejer så är det bara för då kan man dela upp så typ alla. Till exempel alla appservar kunna dela ett subnät och alla load balance och alla databas har eget subnät och sådär. För att sätta lite mer avancerade regler. Och här säger vi att detta subnätet ska skapas och kopplas på det här virtuella nätverket. Okej, inget konstigt än så länge. Rätt så självklart, vi skapat saker. Det är nu vi utnyttjar det vi gjorde här uppe. Så nu säger vi, kör det här på vår host
hosts DevOps, vilket är AppServer, Load Balancer och databas. Men vi säger också, koppla inte upp dig mot dem, och det kan vi inte eftersom de inte finns, utan gör de här sakerna vi ska göra från den lokala maskinen. Men det viktiga är att det kommer ske 3 gånger och vi kommer ha hosts-datan för varje gång vi gör det. Vi säger collections och sen kör vi provision instances. När vi bara säger så här, kör en roll, då letar den efter mappen tasks och sen i den kommer leta efter filen main.py. Så det är liksom startpunkten härifrån. Och här säger vi kör create instances. Så hela denna filen kommer vi köra 3 gånger. En gång för AppServer, en gång för databas och en gång för load balancer. För det är de 3 vi har i hosten DevOps. Det första vi gör för varje host är att skapa en publik IP-adress. Vi gör den statisk. Och sen här använder vi iName. Vilket, om vi kommer ihåg från när vi lade till dem i hosts. Här skapar vi iName och eType. Så här kommer då iName antingen vara AppServer, load balancer eller databas. Och så lägger vi till minus IP. Det är bara för att det ska bli tydligt när vi är inne på Azure att vad är det för resurs det är. Så ser vi. Det är en IP-adress till databasen till exempel. Vi registrerar IP-adressen vi har fått tillbaka. Och sen så bara skriver vi ut den i terminalen. Vi dumpar den. Ibland är det intressant att se vilken IP-adress man fick. Sen skapar vi ett virtuellt nätverk interface card. Och den kopplas då på, ska vi koppla på vår virtuella maskin så småningom. Och vi ska koppla vår IP-adress på den här. Sen vi ger ett namn och sen nick så vi ser vad det är. Vi säger den här ska tillhöra det virtuella nätverket vi skapade tidigare. Och den ska ligga i vårt subnät vi skapade tidigare. Den ska ha en IP-konfiguration och den får det här namnet. Och den ska då vara IP-adressen iName IP, vilket är den vi skapade här uppe. Och då går vi till att detta görs 3 gånger, så det görs både för databasen, AppServer och Load Balancer. Sen vill vi koppla vårt domännamn till Load Balancer. Men jag sa ju det att hela denna filen exekveras 3 gånger. Men vi vill bara göra det en av gångerna. Och det är när vi är på load balancern. Och det gör vi med hjälp av det här. Så då säger vi. När i name. Det är bara en variabel som finns i minnet. Är lika med load balancer. Då gör vi detta. Och då säger vi. Loopa över relative names. Som finns i våra variabler här. Relative names använder vi för att bestämma hur man ska kunna få, med vilket URL får man komma åt vårt domännamn. Så om vi vill, man ska kunna skriva www. Och sen mitt domännamn är devops.andersson.dev. Då behöver vi ha den. Vill vi att man ska kunna skriva enbart domännamnet, då behöver vi ha snabel också. Det är därför vi har den. Har vi inte med snabel här, nej, då funkar bara www. Då funkar det inte med att skriva bara domännamnet. Så denna kommer vi då köra 2 gånger. En gång med www och en gång med snabel. Så för varje gång så säger vi relative name.name, alltså då www eller snabel. Det ska vara i zonen, vårt domännamn. Och det är ju då zonen som vi har kvar från COMOM01. Det är därför vi inte skulle radera SSH-nycklar och DNS-zonen. För att ja, den finns där med det namnet då. Vi har en record type som heter A. Och säger vi den som ska finnas. Och sen så här säger vi koppla den till IP-adressen. Som vi skapade här uppe. Så detta görs bara för load balancern. Så både www.domännamn och snabela.domännamn går till den IP-adressen. Och sen skapar vi vår virtuella maskin. Den får ett namn, så load balance appserver-vm. Här sätter vi vilket användarnamn ska det vara på användaren de automatiskt skapar på en, åt den. Man får inte SSH in med lösenord. Här behöver vi ge dem en
publik SSH-nyckel som då ska vara tillåtet att SSH in med. Och här har vi på ett annat ställe sparat undan en variabel som heter publik SSH-key-location. Och så använder vi en funktion för att säga läs filen som är där och ta in den datan här. Vi ska kolla på den. Det kan vi göra nu direkt. Nej, vi kollar på den snart. På ett ställe ska vi spara undan det i alla fall. Vad är det för virtuell maskin vi ska skapa? Här kopplar vi på vårt interface card. Hårddisk, vilket operativsystem och sen lite taggar. Här ska vi bara sätta vårt akronym, vår studentakronym, vilket vi har på ett ställe jag ska visa snart. Vi sätter typen på den, vilket är då iType. Och sen så sparar vi också vad den publika IP, det som vi ska kunna hämta ut den på andra ställen snabbt. Och då är vi klara i den. Och då är vi klara i den. Och då är vi tillbaka här. Och då är vi klara här. Och då har vi skapat 3 virtuella maskiner parallellt med varandra. Förut så hade vi gjort det sekventiellt. Och då tar det jättelång tid. Redan nu så tar det hyfsat lång tid att skapa en virtuell maskin. Men nu är liksom en tredjedel av tiden är det nu i princip. Jag förstår om det är svårt att hänga med. Men försök gärna att läsa det. Ställ frågor i Discord. Prata med mig när vi är i salen. Om vi ska förstå det ännu bättre. För det är väldigt smart. Jag bara råkade hitta den här lösningen på nätet. För att snabba upp det. Så det var provisioning. Variablerna som vi då hade där för publika SSH-nyckeln och studentakronymen. De är satta i group vars. Här finns det olika filer. Filen all innehåller variabeldata som gäller för alla hosts som existerar. Filen som heter DevOps. De variablerna gäller bara när vi kör mot en host, mot hosts DevOps. Och datan i local, det gäller när vi kör mot host local. Så Ansible matchar filnamnet mot hostsnamnet automatiskt. Vi behöver inte göra mer än döpa filerna till rätt sak. Så i all, här igen sätter vi Python-interpretatorn som ska användas. Denna behöver vi inte ändra på. Regionen i Azure då. Det är ju att allt ska vara skapas i norra Europa. Här ska ni ändra. Ersätta det mot i att resource group ID. Ska ni göra. Här ska ni med ersätta med ett domännamn. DevOps. Så till exempel som minne. Ni kan skriva er studentmail. Här ska ni skriva er akronym. Ett av mina akronym. Här ska ni ersätta med sökvägen till er publika Azure SSH-nyckel. Typ home/ssh/zelda/.ssh/azure.pub. Och det var denna som används i provisioning när vi skapar virtuella maskinen. Det här används i first 10 minutes-rollen för att skapa användaren. Så vi ska skapa deploy och den ska få ett lösenord, test. Och så ska jag lägga till användaren i användargruppen sudo. Så detta gäller för alla hosts. För bara DevOps, då har vi användarnamnet som ska användas när den skapar virtuella maskinen. Och här kan ni sätta ett lösenord, men nu kommer ni på att denna ligger nu fel fil faktiskt. Nej, den kan ligga där. Den borde kunna ligga där. Och här kan man bara sätta ett lösenord. Och local. Det här gäller bara då när vi kör till localhost. Så här säger vi att använd Python-versionen i den virtuella miljön vi har skapat. Så, från denna filen, eller från Ansible-mappen, gå upp ett steg. Gå ner i bin Python och använd den filen. Annars så använder den globala Python och där har vi inte installerat alla moduler och sånt. Så det finns där. Terminate, den gör samma sak som provisioning fast tvärtom.
den kör gather instances. Då kan vi ju börja prata om den i sig innan vi kör detta. Gather instances. Den gör ju typ där den andra gather instances gör det. Alltså nu har vi ju redan virtuella maskiner i nätet. Så det den gör är att den loggar in på Azure. Hämtar alla virtuella maskiner som finns. Sparar undan dem i en variabel som heter ACFacts. För att man ska kunna felsöka så skriver de också ut med terminalen. Sen loopar vi igenom all information om virtuella maskinerna. Vi gör det bara om en virtuell maskin har en publik IP och maskinen den exekverar, den är running. Har man inte den här raden, då ibland så om man skapar en virtuell maskin och sen raderar vi den, då kan den fortfarande finnas med ett tag hos Azure även att man har raderat den. Så om man inte hade denna, då kunde den ibland försöka lägga till host som inte existerar för att datan finns som att den virtuella maskinen finns där, men den gör inte det. Så därför säger vi bara om de är igång och de har publik IP vill vi göra detta. Namnet eller då, precis. Det står name. Det man kan skriva host name tror jag. Den godkänner också. Så allt då IP:n det ska gå mot alternativt domännamnet som vi vet finns mot den virtuella maskinen. Och sen säger vi den IP-adressen ska läggas till i grupperna. DevOps. Så alla IPs ska lägga till i DevOps. Vi skapar också en grupp med namnet på virtuella maskinen. Vilket då antingen är AppServer 1, AppServer, Load Balancer eller databas. Och sen skapar vi också en grupp för typen. Så AppServer, Load Balancer, databas. För tillfället är de samma. Men när ni gjort uppgifterna, när ni ska skapa en andra AppServer så kommer ju namnet vara AppServer 1 och AppServer 2. Men taggen kommer fortfarande vara AppServer. Så där ska vi egentligen kunna differentiera mellan typen och den specifika virtuella maskinen. Så varje IP läggs i tre grupper. DevOps, det specifika namnet och typen den tillhör. Och sen igen sparar vi med den här extra datan så vi kan komma åt det senare. Vilken är jag på? Och sen bara skriver vi ut det. Så kör man som jag här. Här säger vi terminera, förstör alla virtuella maskiner. Men igen då för att Ansible ska veta vilka maskiner som finns att radera så måste vi först lägga till dem i minnet de vi har, vilket vi gör här. Sen när vi gjort det, då säger vi på hosten DevOps, alltså alla maskiner vi har, alla IP-adresserna, kör rollen Terminate Instances. Main som kör remove, vilket först har vi raderar vi virtuella maskinen, sen raderar vi nätverksinterfacet, sen raderar vi den publika IP-adressen, sen kommer vi hit och sen kör vi refresh host inventory. Detta laddar om minnet där den har sparat det vi gjorde här, så nu finns de inte längre. Då säger vi att de här hosten finns inte. När vi gjort det, då vill vi ta ett nätverket och subnätet. Så då kör vi den här filen. Så först tar vi subnätet och sen tar vi väck det virtuella nätverket. Och sen sist så tar vi väck våra security groups. Så då kör den här igen. För att vi satt state som en variabel. Så den kan antingen vara present eller absent. Och här säger vi skriv över variabeln state till absent. Så när vi kör den igen så kommer det vara absent istället. Default-värdet på den är present. Och det är så vi raderar. Nu har den här videon redan en halvtimme, ser jag. Så då tänker vi stänga den. Och sen så blir det en separat video för 10 första minuterna. Så gör vi. Ses i nästa video.